Hej och välkommen till ny video. Jajamän. Vi har tagit oss till mässhallarna här i Älvsjö. Ja. Och det här är vår första husbilsmässa vi någonsin har varit på. Så nu ska vi gå runt här och kolla in läget och se om det är någonting man är intresserad av. Man vet aldrig. Ja. Man kan frestelsen bli så stor så att vi åker ifrån en husbil. Jag har ingen aning, men vi får se. Ja. Intressant ska det bli. Det är intressant att se. Ja, det ska bli jättekul. Titta på en McLewis här som jag varit lite förtjust i färgen faktiskt. En typ orange, lite metallic färg, men ändå inte högglans. Så där, jag tycker den är jättefin. Nu är det kört. Ja, jättefin. Jag blev Tanja är förälskad i denna McLewis. Ja, stor kylskåp. Ja. Det saknar vi i vår husbil. Ja. Vi har, jag vet inte hur man öppnar det. Ja, man drar någonstans ena änden på dörren. Skulle jag tro. Jaha, det är modellen som inte går att öppna. Vad gör man då? Ah, här är någonting. Nej, det står. Ja. Ah, här öppnar Titta, man. Titta, det gick ju bra beslut. Ja, jättefin, jättestort. Det saknar vi i vår faktiskt. Mm. Och frysen, vilken stor frys. Men lägger du märke till en sak? Ja. Vad lite förvaring jämfört med våran husbil som är mindre. Ja. Vi har 1, 2, 3, 4 skåp här. Vi har garanterat 8-9 skåp fram. Men vi har ingen, det är väl extra säng här. Ja, men jag tycker det var lite för fina skåp. Jättefin, men lite förvaring här. Mm. Ja, den var jättefin den här McLewisen. Jag gillar färgerna, jag gillar allting. Men kanske lite förvaring. Jag tycker det var lite... Man vill ha lite mer förvaring. Speciellt om man är ute längre tid. Häftig plåtis. Jag tror vi ska gå in och kolla lite. Ska vi göra det? Ja, vi ska göra det. Vi funderat faktiskt en period att köpa plåtis. Ja. Men vi tyckte den var för smal. Ja, den blir lite... Bredden är lite större i år än plåtis. Men det är marginellt. Mm. Vi tänkte gå in och kolla på den här fina plåtisen. Men det är så mycket folk där inne så att det... Kanske, vi får nog återkomma lite senare med det tror jag. Ja, nu har vi gjort en liten stopp faktiskt. Tommy var jättehungrig. Mm, som vanligt. Det tappar kraften att gå och titta på massa husbilar och plåtisar. Nu ska vi äta lite grann så ska vi fortsätta vidare. Det var jättefin mässa. Ska vi gå vidare? Vi köper vidare sen efter matten här. Det ska finnas massa tillbehör här också för husbilen. Vi har inte hittat den. Vi forskar vidare. Den båten är från 1928. Ser ut som ny.
ser ju nästan som vår husbil. Bordet är likadan. Konceptet är likadan. Men taklucka finns, det har vi inte. Men vi ska gå in och titta sen hur det ser ut inuti. Här har vi toalett och dusch. Jätterumlig dusch. Så, här har vi toalett. Så kan man stänga så det inte skvättar och så. Här har vi gardinen och så. Sen finns det en bra trick att man kan stänga duschen om man inte använder det. Så. Då har vi dubbelsäng. Ja, det tar plats av duschen tar plats av sängen. Ja. Sen är det ganska skapligt med förvaring. Faktiskt är det riktigt hyfsat. Nästan lika mycket som i våran. Ja. Och den här är exakt lika lång som våran också. Och har vi kylskåp på kort sida här. Mm. Den var jättefin. Nu är Tanja såld här. Tanja har hittat sin husbil. Eller hur Tanja? Tanja har hittat sin husbil. Älskling. Ja, så här man stänga en mygg med. Men fönstren är ganska små. Är den bra älskling? Ja, jag tycker den är jättefin. Men det beror på hur lukan, om man glömmer stänga den eller flyger den iväg. Ja, men det får man skylla sig själv då. Den var jättefin. En Volkswagen. Volkswagen-motoren. Är du redan på väg, älskling? Lite för låg för mig. Jag ser inte. Och jag ser om det går att höja. Det går att höja. Nej, det går inte. Det bara går ju... Där går man... Du får sitta på en kudde. Det är högsta. Det är högsta. Du får sitta på en kudde. Ja, då åker vi då. Hej då. Ja, den är jättefin. Jättefin. Oho. Hur kan man ställa cyklarna? Helt okej förvaring. Det är fullt med alltså, cyklar. På ett fordon som är 6 meter så är ju det här fantastisk förvaring. Flower power feeling. Jag tackar jag. Med komfort dessutom. Snygg husvagn. Ja. Lite, men... lite retro utseende, lite ser ut som en äldre modell nästan. Vi ska se hur det ser ut inne då. Vi gör det. På den här plåtisen har jag hittat någon slags en design som de har gjort som är jättesnygg nu om man säger så. Det här är ju plast här.
svart plast. Jag undrar hur den där plasten ser ut efter några års sol. Man vet hur backspeglar ser ut, den blir grå till slut. Den var jätteluftig och fin invändigt. Ja. Och kylskåpet rätt okej. Okay. Ja, och ljust och fint in här. Det här var den bästa plåtelsen hittills. Mm. Tråkigt med den här plasten på utsidan, det oroar mig lite grann hur den kommer att se ut efter 1000 soltimmar. Garderoberna, toaletten är jättestorligt. Ja. Och dusch, toalett och dusch, jättefint. Ja, ja det var den. Det här var riktigt bra. Och bra med utrymme, förvaring faktiskt. Den tyckte jag om också. Ja, det var jättebra. Men det är som sagt den här plasten på utsidan som jag oroar. En jättefin plåtis. Den var kanonfin invändigt. Det är just den lilla detaljen med plasten på utsidan som jag kan tycka lite vet hur det kommer att gå med den. Det är samma här. Det finns instans att hänga jackan på. Det är lika dåligt här också. Man ska åka på sommar. Ja, bara på sommaren så har man bara t-shirtar med så det vore jättebra. Mm. Vad är för varje här då? Ja. Det är under sängen här. Kan vara under sängen där va? Nej. Sen har du någonting, du har ju överskåpen här i och för sig men man skulle vilja haft då. Någonting att... Det är liten här. Ja. Vad gör man med alla ytterkläder? Här hänger du dem. Okej. Okay. Där. Mm. Blir det bra nu? Men det är, ja. Bättre än den andra fanns inte alls. Mm. Nu har vi gått och gått och gått och gått och gått och gått och filmar och filmar och blir inte kloka på något. Vissa bilder man blir förälskad, vissa tycker man, nej. Men genomgående så tycker jag det är lite förvaring i många bilar. Nej, men vissa var ganska mycket förvaring. Inte många av alla som är här tycker jag, det var speciellt många som var förvaring. Jag tror att liksom att sådana grejer som att vad här ska hänga ytterkläder när man kommer in i bilen. Det verkar vara bortglömt på de flesta faktiskt. Ja, det, vi hittar inte vad kan man säga, hänga sin jacka då. Jag har sett en par stycken som är helt fantastiska bilar. Som, ja, man blir lite sugen. Ja, det är lite mode till plåtjesmode, men ja, det finns ganska fina, rymliga plåtjesar. Ja. Det finns. Just. Men annars de är ganska trånga och långa och svårt att parkera. Men vi borde avrunda vår... Det ska vi göra. Ja. Runda av det hela och åka hem och äta middag. Ja. Tänkte vi. Men tack för att ni tittade på filmen. Och som sagt, glöm inte prenumerera om ni har inte redan gjort det. Precis. Like, kommentera. Ja, och vi är väldigt glada att ni är med oss på vår resa. Ja, jajamän. Tack så mycket. Tack.